Ska du skriva uppsats och funderar över tidigare forskning och vad som är bra vetenskapliga källor att använda? Kanske du har fått en uppgift av din lärare att du ska hitta en peer review-artikel. Men vad menas egentligen med peer review? I den här filmen kommer vi att förklara: vad är peer review? Vem riktar sig peer review-artiklar till? Och hur blir artiklarna publicerade? Vi tar det från början. Vetenskapliga artiklar är skrivna av forskare som vill presentera sina forskningsresultat för andra forskare inom samma forskningsfält och för studenter som du själv som utbildar sig i ämnet. Artiklarna publiceras i vetenskapliga tidskrifter och för att få bli publicerade i dessa måste artiklarna genomgå kvalitetstest, dels av tidskriftens redaktörer men också genom det som kallas för just peer review. För att lättare förstå vad peer review är och varför det är viktigt kan vi titta på hur hela processen går till. När en forskare gjort en studie och vill dela med sig av sina upptäckter och resultat skriver hen ett artikelutkast och skickar till redaktören för den tidskrift som hen vill bli publicerad i. Redaktören gör en första granskning av artikeln för att se om den är aktuell och intressant för tidskriften att publicera. Om redaktören tycker att artikeln passar för tidskriften skickar hen utkastet till två olika forskare som jobbar inom samma forskningsfält som artikelförfattaren, alltså författarens peers. Dessa forskare som får läsa artikeln får dock inte veta vem som har skrivit artikeln för att de neutralt och objektivt ska kunna läsa och granska den. De två forskarna utvärderar artikeln för att bedöma kvaliteten och betydelsen av forskningsresultaten. De granskar artikeln utifrån olika frågor, som till exempel: är studien relevant för sitt ämnesområde? Är det tydligt hur studien har genomförts? Används relevant tidigare forskning inom ämnet? Har en lämplig teori och metod använts? Är slutsatserna rimliga? Och är resultaten nya och unika? Om de granskande forskarna bedömer att artikeln håller måttet rekommenderar de redaktören att publicera artikeln. De kan också komma med förslag till ändringar som författaren kan göra. Då skickas utkastet tillbaka till författaren som skriver ett nytt. Slutligen är det alltså redaktören som bestämmer om artikeln ska publiceras i tidskriften. Och redaktörerna avvisar faktiskt många fler artiklar än de publicerar. Peer review är alltså en tidskrävande process i flera steg, där forskarnas presentation av sina forskningsresultat undersöks och kvalitetsbedöms. Det är därför det är viktigt att artiklarna du använder har genomgått peer review. Det visar att materialet är granskat och godkänt innan det har publicerats. Nu har vi gått igenom vad peer review är, vem peer review-artiklar riktar sig till och hur artiklarna blir publicerade. Om du har frågor eller funderingar om peer review, kontakta gärna en bibliotekarie. Tyckte du att det gick för fort? Titta gärna på filmen igen eller spela om de avsnitt du tyckte var svåra.